Hallå allihopa. Välkommen till ett episod av Minecraft Let's Play. Och jag har kört lite när jag inte har filmat och byggt en bas där jag har claimat och så. Och så nu hade jag bara tänkt att bygga lite större. Lagg. Varför funkar det att mina sånt här, men inte gräva vanligt? Funkar det med den här? Nej, det vet jag. Vi får testa. Nej, det är något fel här. Är det så? Man sitter ute också. Nej, det var inte. It's lucky. Varför funkar inte det här? Nu så. Det här kommer nog ta ganska lång tid. Så, ja. Det är bara att göra någonting. Åh, jag måste mina dem 4 gånger, tror jag. Varför går det så bra? Med? Det är något fel på det. Det är något fel. Okej. Det här går ganska snabbt, men fortfarande sakta. Kanske inte kommer bli så fint här inuti, men det kommer bli bra skydd. I alla fall.
Nu blev det nog som vanligt. Vilken level är jag? 58. Okej. Okay. Lägger in lite av det här. I ordning. Fint ska det vara. Och det är svärt att så kan jag lägga in den här armoren. Och sen lägger vi in obsidian här. Sen har vi potions på som någon skulle komma. Och pickaxe där. Så. Ja. Eller. Vi använder nog obsidian nu. Kanske inte all, men. Lite av det. Det går mycket snabbare om sätta ut blocks än att ta sönder dem. Ta i åratal och sätta ta dem. Heter det. Nej, jag orkar inte det. Jag sätter tillbaks. Ja, vi måste vänta 42 sekunder till. Sen kan vi mina ut lite här också. Så blir det lite större. Uh, 21 19. Okej, okay, kan försöka ta bort här uppe.
Det här var inte bra. Kommer det trilla ner? Det här är så laggigt. Det här var inte bra. Ja, servern kommer startas, men då kommer jag såklart inte spelas in, men då kommer det inte vara så laggigt. Åh, det här är så jobbigt. Okej, vi låter den vara. Och blocken kan vi ha här. Eller så bara på den hela tiden. Sen gör vi F-set home här. Eller vänta, i mitten kanske. Där. Nej, var det inte. Här. Vänta, 3, 2, ja. Här då, här då. Okej, det är så konstigt ut. Vi sätter bara här. F's. Set home. Sådär ja. Nu fixar vi ordning potionsarna. Så. Så där ja. Alltså jag tror inte vi kommer PvP så mycket. Så gör vi, vänta, PvP1. Okej, vi hade bara mest sin tid där. Hur många har jag egentligen? 4, 8, vad heter det? 12. 12 stats och 17 till 10. Det är ganska mycket. Så sammanlagt får plats med 14, alltså jag kan lägga in 14 stycken. Sådär. Ganska mycket tintin. Nej, jag har börjat lägga in mer. Vänta, jag testerar F om och se om det funkar. Och då är vi typ klara med... Okej. Med en bas. Okej, det är ganska laggigt. Om jag får säga det själv. Funkar den ens göra någonting? F, oj så. F, home. Ja, jag kom dit. Kolla, vänta. Nu borde det funka. Okej. Lag.
det är nog inte så mycket mer jag kan göra. Fast varför är det inte mörkt? Jag har ju inga facklor, men även så är det så ljust. Det är konstigt. Er kit respected. Oj, skrev jag fel. Kit respected. Sådär. Den där. Sen pickaxe. Sen har vi den. Den där. Sen lite. Fast egentligen så behöver jag bara en. Så jag lägger in lite potions. Vänta. Det är bättre att vi är så. Så. Jo. Så. Okej. Sen kit monthly. Sen svärdare och lite TNT. PV1. Och sen fick jag lite strength och sånt som jag kan lägga in. Speed. Strength. Sånt. Vänta, vi lägger den längst ner så. Och sen fick jag lite mer kistor. Det kan vara bra att ha. Vänta. Jag tror det här är en vanlig kista. Ja, det är. Okej, okay. Kanske inte blir det snyggaste, men det funkar ju. Sen fick jag lite obsidian. Den lägger vi in där. Nej, vi tar bort allt det här. Vad dåligt. Sen lägger vi dit i. Sen har jag visst 3 guldäpplen. Och så har jag 1 på mig och lägger in 2 där. Och sen lägga in lite instant health här. Ja, det blir snyggt. Och sen kit weekly. Järnarmor. Den kan vi ha där. Sådär ja. Kit. Lite mer kit är kit food. Kit. Food. Oh, jag råkar skriva kit. 8. Den, var ska jag lägga den? Den lägger vi där också. Vi lägger allt det här dåliga hörnet där. Kommer säkert försvinna snart. Oh, pilen måste vi lägga in här. Ute bort guldöppna och lägga dem. Men det var ju så snyggt. Var ska de vara? Nej, där uppe. Där uppe får de vara. Ja, och det här var nog allt för idag. Så syns vi i nästa episod. Hej då!